Hej vänner välkomna tillbaka. En aspekt av att börja se sanningen och att börja förstå vidden av den mörka struktur som har stört världen under tusentals år. Hur de har arbetat, hur de har varit organiserade, hur de har signalerat till varandra och så vidare. En del av det är att inse att det är väldigt mycket som pågår i vår värld som vi har tagit för en sak när det egentligen har varit någonting helt annat. Som vi ofta har tagit för slumpen. Någonting ogenomtänkt som bara har blivit så eller någonting som inte var menat eller någonting som det inte finns en tanke bakom utan det bara är där för att det ska se snyggt ut eller roligt ut eller spännande eller annorlunda. Men som i själva verket har varit väldigt väldigt medvetet och planerat och uttänkt. Ofta i flera led och flera nivåer. Med en tydlig avsikt. Ofta någon form av kommunikation. Antingen kommunikation mellan varandra, alltså inom den mörka strukturen. Ett sätt att kommunicera med varandra helt öppet utan att någon förstår det. Eller ett sätt att kommunicera med det mänskliga kollektivet. För att antingen indoktrinera oss att få oss att genom, att, genom att, att visa bilder till exempel för oss återkommande få oss att börja tolka de bilderna på ett sätt som, som vi inte annars tidigare hade gjort men som de vill att vi ska göra. Eller att trubba av oss att göra det i form av en tillvänjningsprocess. Saker som första gången vi ser vi kanske sagt, oh nej men oj så hemskt eller så gör man väl inte så säger man inte. Men som efter tillräckligt många upprepningar som vi börjar rycka på axlarna åt och tycker att ja, det är väl ingenting. Eller som ett sätt att informera oss undermedvetet och omedvetet. Alltså inte omedvetet från dem, högst medvetet från dem. Men för oss på ett omedvetet sätt att vi blir informerade utan att vi vet om det. Undermedvetet kan man kanske säga. om vad de planerar att göra, vad de gör, vad de har gjort. Allt, I stort sett allt det de sysslar med helt enkelt. Eller då alltihopa av detta. Att det både är en, en kommunikation inom den mörka strukturen och till oss i kollektivet. Och det företrädesvis vanligaste sättet de har valt att göra detta under årtusenden är via symboler. Och då kan man ju undra varför har de gjort det? Varför inte via text eller talat ord? Därför att hade de gjort det. Uttryckligen talat om nu gör vi detta eller nu sänder jag den här kommunikationen till min kollega eller då hade vi sannolikt eh, förstått vad de håller på med och sannolikt också försökt och lyckats stoppa det långt tidigare eller i alla fall försökt stoppa det långt tidigare. Och inte varit så med, medgörliga och, och bjudit upp till mer motstånd ehm, och därmed också sabbat deras planer. Så genom att använda symbolspråk istället för vanliga bokstäver eller siffror eller på, på annat sätt talat så har de lyckats kommunicera väldigt väldigt väl utan att göra sig allmänt förstådda men ändå kunnat få fram sina budskap och kunnat få fram det de behövde få fram för att kunna genomföra det de ville genomföra. Och en del i detta är att även om de ursprungligen har, har smugit in bakvägen till jorden, alltså vårt sammanhang här. De var egentligen inte inbjudna från början men de lyckades smyga sig in och efter det så kunde man inte riktigt avhysa dem utifrån rådande omständigheter. Så hade de verkligen öppet brutit mot vissa galaktiska eller universella lagar så hade högre makter, då pratar vi om, om galaktiska råd och liknande kunnat avhysa dem. Men genom att de tekniskt sett höll sig inom ramarna, det är så här jag har förstått i alla fall så bröt de inte tillräckligt mycket mot lagen eller tillräckligt tydlig mot de lagar som, som finns och därför så kunde de inte göra någonting och de lagar som, eller den lag det framförallt handlar om är att de inte får gå emot vår fria vilja. Det är en av de mest grundläggande lagarna för, för mänskligheten att vi har fri vilja. Vi har rätt att välja precis hur vi vill skapa våra liv själva, både individuellt och kollektivt. Och den rätten får ingen trampa över varken Eh, negativa krafter eller positiva krafter. Utan om vi väljer att felskapa eller misskapa våra liv om vi i oförstånd väljer att skapa liv som vi egentligen inte vill ha. Så är det ändå ett utövande av vår fria vilja och det har vi rätt att få lov att göra. Vi har rätt att få ha den upplevelsen. Och det är där de, den, den teknikaliteten kan man säga som de har använt sig av. Att de genom att berätta med symboler eh, eller via filmer till exempel också väldigt mycket. Eh, på ett sätt som gör att, man, som, att vi tror att det är en påhittad historia. Men att de på något vis har förmedlat till oss via symboler eller, eller filmer eller tv-serier eller litteratur eller på annat sätt musik, nöjesbranschen och så vidare så har de förmedlat sina planer och vi har suttit på åskådarplats eh, i, i något avseende och sagt att nej men, Gud vad lustigt och vad roligt och vad spännande och vad förfärligt men, men, nej men det är ju ändå roligt och spännande och bra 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 och det här tyckte vi var trevligt. Så har vi gett vårt bifall och Vi har trott att det var på låtsas eller vi har på annat sätt inte tagit det på allvar eller vi har inte förstått symboliken av eller betydelsen av symbolerna eller symboliken i, i filmer och så vidare. Och Vi har inte förstått det de har visat genom sig själva genom sina, sina klädval eller genom sina smycken eller genom sina eh, ritualer som de har visat för oss på andra sätt. Vi har sett det som märkliga, kanske skrämmande eller lustiga företeelser eller konstigheter. Men vi har inte tagit det på allvar. Och Anledningen till att vi inte har tagit det på allvar är att det har varit helt alltså för långt från vår begreppsvärld. Tyckte att det finns ingen möjlighet att det här är på riktigt utan naturligtvis det, det är så sjukt eller så skruvat eller så, så extremt osannolikt utifrån vår begreppsvärld att det måste vara påhitt. Det måste vara på låtsas bara. Ack nej, det har inte varit på låtsas utan det har varit deras sätt att tala om att nu gör vi detta mot er och om ni inte protesterar mot detta så har ni indirekt gett oss vårt, ert godkännande vilket innebär att vi kan göra detta utan att gå emot er fria vilja. Och där är tekn teknikaliteten som de har använt som gjort att de, de har kunnat fortsätta husera utan att bli avhysta därför att de har tekniskt sett inte gått emot vår fria vilja för de har fått oss att godkänna det de har tänkt göra med oss. Eftersom vi har inte fattat att det har varit på allvar. Och där har de använt symboler. Symboler för att som sagt förmedla information till oss, symboler för att visa olika sammanhang, för att visa gemenskap med varandra, för att tala om för varandra vem de är, vilken roll de har, hur de förhåller sig till saker, vad de vill att nästa steg ska vara eller vad de har nyligen har gjort. Mängder med olika symboler som de har använt för att kommunicera på ett sätt som för dem har varit uppenbart eftersom de har behärskat symbolspråket och för oss har varit ren rappakalja för vi har bara trott det var roliga figurer. It hates to not know, eller hur? Och nu när vi börjar förstå, när sanningen börjar uppdagas och vi börjar inse att, att den här okulta symboliken, vilket ofta har handlat om. okulta symboler, det är, det är inte alltid, det finns andra symboler också, men många av det, de som betraktas som okulta symboler eh, och som gamla eh, urtida symboler från olika tidiga civilisationer och eh, egyptiska symboler och ja, symboler från alla framträdande civilisationer egentligen för, ur mänsklighetens historia som har använts till detta. Nu när vi börjar inse hur de har använts och vilken betydelse de, de står för och vad de representerar för den mörka eh, satanistiska strukturen. Då uppstår ett dilemma. Eh, och jag har sett det på en del olika ställen eh, mer och mer på senare tid och det har säkert att göra med att det är fler och fler som börjar inse och förstå viden av detta hur det har använts. Eh, Många människor som, som ser det som en nödvändighet att helt ta avstånd från alla typer av symboler som någonsin har använts i det mörkas namn. Det blir svårt. Det blir svårt av flera anledningar därför att många av dem finns naturligt alltså numera naturligt i vår värld och behöver inte enbart betyd, ha en negativ betydelse. Men helt plötsligt så ser vi dem bara i det ljuset. Och helt plötsligt drar vi också en massa slutsatser att om den personen har den symbolen på armen som till exempel det allseende ögat eller Horus öga. Ja, eh, då måste det vara en satanist. Det behöver inte vara, kan vara någon som är intresserad av egyptisk historia också. Och där hade, hade det en helt annan betydelse. Eller som det i golvet som är en, en, eh, en symbol som används mycket av, av frimurarna och du vet ju att de, de lägre graderna där är Ovetande som det mesta i stort sett. Men ju högre upp man kommer eller i alla fall från vad är det grad 33 eller någonting så är de inte så ovetandes längre. Men schackrutiga golv är någonting som de har använt sig mycket av som en symbol för det de håller på med och för vad de står för. Och helt plötsligt så, så Börjar människor dra slutsatser, ja men hon har schackrutigt golv hemma vilket jag för övrigt har i hallen och i köket. Hon har schackrutigt golv hemma då måste hon vara, vara frimurare eller satanist eller hon, hon står för den mörka sidan då. Det gör jag inte. Jag lovar. Jag bara tycker det är väldigt snyggt. Och det är här vi behöver. Vi behöver bli mer medvetna och ha en, en ökad medvetande expansion så att inte vi inte låter oss knuffas från den ena ytterligheten av total okunskap till den andra där vi, vi säger ja, men nu vet jag och nu fördömer jag allt. Därför är det är inte så det funkar. Fördöm gärna satanismen och det som har gjorts men symbolerna tillhör inte den mörka sidan. Det är inte deras. De okulta symbolerna är som de är som ett alfabet. De är ett kommunikationsmedel. Men precis som, som ett alfabet. Bokstäverna i sig de säger ingenting. De, de är neutrala. Det är i vilket sammanhang de uppträder. Och den betydelse vi lägger i dem som talar om vad de står för. Samma sak med symbolerna. Så vår uppgift i nuläget enligt mig är inte att fördöma alla och, och ta avstånd från och, och hänga ut eller eh, försöka utradera alla de symboler som den mörka sidan har använt sig av under tusentals år. Ur mitt perspektiv vore det att ge dem en delseger. Att säga att ert inflytande över den här, eh, det här språket, symbolspråket har varit så kraftfullt att vi har inte, vi har inte resurser att ta tillbaks det utan att vi ger det till er. Ni får behålla det. Ni har förstört det för oss för all framtid för er, kraft, er, er energi är, väger tyngre än vad vår gör. Mm -mm. No way. Aldrig någonsin att jag skulle acceptera det att den mörka sidans energi väger tyngre än, än vår ljusa energi dels av princip men också därför att ljuset alltid segrar. Det är så vårt universum ser ut. Allting är skapat av en, en ljus högfrekvent energi. Då kan mörkret aldrig vinna. Det kan få temporä, temporära segrar och det kan dominera under lång, lång, lång period. Men kriget är inte slut förrän kriget är slut och det är det inte förrän ljuset har segrat. Och dessutom är den ljusa energin mycket mycket kraftfullare än den mörka energin. Det krävs ur ett rent eh, vågskålsperspektiv så kan ett förhållandevis väldigt litet antal människor med mycket hög frekvens som håller en mycket hög frekvens i sig själva väga tyngre eh, energimässig, i energimässig kapacitet och styrka än väldigt många fler människor som håller en lågfrekvent mörk energi. Den behöver inte de är ens vara riktigt mörk men, men även om den är mörk, alltså hur mörk den än är så de kan vara väldigt många fler. Och ändå så, så väger eh, de få ljusa människorna väsentligt mycket tyngre. Det är också det som gör att vi, att ett litet antal ljusarbetare, eh, stjärnfrön och så vidare kan svänga hela energisituationen på jorden. Därför att vi behöver inte vara speciellt många För om vi övertrumfar deras mörka energi för ljuset är kraftfullare. Men det var, det var en parentes. Det jag vill komma till är att vår uppgift nu är inte att sluta använda de symbolerna, att förkasta dem eller slänga bort dem eller glömma bort dem eller förpassa dem till, till avsky-enheten utan vårt jobb är att ta tillbaks dem att återerövra dem och säga att jag bryr mig inte om hur de har använts. Jag vet rätt sagt, hur de har använts men jag, jag förpassar det till det förgångna och nu tänker jag använda de här symbolerna utifrån den höga energi som de kan hålla. För Nästan alla symbolerna, det finns säkert några undantag kan också ha en högfrekvent betydelse. Användas med en högfrekvent intention. Och, de, och Det är så som vi ska börja använda dem, när vi tar tillbaks dem. Och säga att den här symbolen, om man nu vill ha det Allseende ögat på armen eller på annat, annat sätt. Man tycker att den, den högfrekventa betydelsen av den symbolen är, är väldigt vacker och resonerar med ens egen inre övertygelse. Då laddar man den symbolen med sin egen övertygelse och säger att detta är vad den här symbolen representerar för mig. Och när man gör det med 100 övertygelse med fullständigt ljus intention utan tveksamhet, utan tvivel, utan att vackla, utan att känna rädsla för att ja men tänk om den ändå håller någonting negativt så att det påverkar mig negativt. Är man där så ska man hålla sig undan symbolerna överhuvudtaget tills man har uppnått en större stabilitet i sin, i sin högra, höga frekvens. Men när man har den stabiliteten och har övertygelsen att min intention, övertron för allt andra så det spelar ingen roll vem som har använt den symbolen tidigare och det spelar ingen roll hur de använder den eller vad den har symboliserat. För från och med nu när jag använder den så är det detta den står för. Och nu tar jag tillbaks den och den är högfrekvent och den är ljus och den står för den goda sidan. Basta! Och med den tekniken och den metoden så kan vi ta tillbaka alla symboler som har använts av den negativa sidan. Undantaget skulle väl vara alltså rena avbildningar av till exempel bal eller liknande. Men det är ju inte heller riktigt en symbol utan det är ju en avbild av en, en väldigt, väldigt lågfrekvent och negativt polariserad entitet. Men annars rena symboler som, som, inte figu, som inte är figurativa i den meningen att det är någon utan att det bara är något. Alla sådana symboler kan vi återerövra och enligt mig bör vi återerövra därför att de kan hålla väldigt mycket positiv energi och de flesta av dem har gjort det från början innan de blev kapade till den mörka sidan. De flesta av dem har antingen en helt neutral alltså saknar laddning, ingen laddning eller en, en positiv laddning från tidigare betydelse från ursprungliga betydelse och sen har de då blivit kidnappade. Så de som har haft en, en positiv laddning de tar vi tillbaka och de andra de använder vi efter vår egen intention. Den betydelse de har för oss. Så det vi inte ska göra det är att vara rädda för de här symbolerna bara för att de har symboliserat någonting. Och är det några som kan göra det skiftet att ta tillbaka dem så är det vi ljusarbetare, vi stjärnfrö, vi, vi ljusbärare. Vi som har, har och under en period har haft kraften att göra detta energiarbetet att faktiskt vända skutan för hela kollektivet. Vi har också de frekvensmässiga och energimässiga resurserna för att börja seriöst ta tillbaka symbolerna. Och då spelar det ingen roll om, om någon annan eh, som ännu kanske inte kommit så långt i sin egen utveckling och håller lägre frekvenser och inte har sett alla sambanden säger att ja, det tillhör den, den mörka sidan och det är en satanistisk symbol och då får de tycka det. Deras åsikt eller deras förhållningssätt påverkar inte hur symbolen påverkar mig. Om jag nu väljer att bära den som ett smycke eller som en tatuering eller på kläder eller hur jag nu väljer att ha den på köksgolvet. Någon annans förhållningssätt till en symbol påverkar inte vad symbolen gör för mig eller betyder för mig. Så de, de får lov att tycka så så länge de behöver tycka så och sen en vacker dag så kommer de att inse att det finns ett annat sätt att förhålla sig till symbolerna. Att Symbolerna är ett neutralt språk som vi själva laddar med intention. Och Vi behöver inte alls acceptera att någon har snott det för oss utan nu snor vi tillbaka det. Så var inte rädda för symbolerna. Oavsett hur de har använts så är det vi som bestämmer hur de ska användas framöver och vi, vi kör ljus ljusa spåret. Så jag hoppas att detta var till nytta och glädje och sen så ses vi snart igen så får ni ha det så bra så länge. Hej!